Johan Rong, kriminalreporter. Första dagen här på rättegången är avslutad. Hur skulle du sammanfatta den här dagen? Jag skulle väl sammanfatta den som att den har varit ganska torr. Det har varit mycket sakframställningar från åklagarens sida. Har redovisat teknisk bevisning och tagit upp sms bland annat. Sms och telefontrafiken mellan Martin och Lotta. Och sen nu under eftermiddagen så har det blivit lite mer känslor. Och bland annat har Lottas syster berättat om den här fruktansvärda tiden för Lotta. Hon har ringt till systern och sagt rakt ut att Martin håller på att slå ihjäl mig, eller Martin kommer slå ihjäl mig. Och systern har polisanmält det här. Det finns en hyresvärd som vittnar om blåslagna armar, och det finns en vän som har upplevt det här från första parkett. Vittnesmål som bekräftar att hon har levt under en fruktansvärd press i det här förhållandet, som då slutade med att Martin Jonsson slog ihjäl henne. Och det har ju varit som en logisk uppbyggnad när man har lyssnat på de här vittnesmålen, och man vet hur det har satt ut med sms och telefontrafik, upprepade larmsamtal, så blir det mer logiskt att det slutade på det här fruktansvärda viset. Och det andra som man kan se om dagens rättegångsdag, det är väl just Martin Jonsson, att han bröt ihop som det såg ut vid ett tillfälle. Och det handlar om hans advokat tog upp det med Lotta, och att hon hade skickat ett kärleksfullt sms till honom. Och han frågade, delar den här bilden om att det var på det här viset? Och då satt Martin Jonsson tyst i flera sekunder, och sen så tog han upp sina händer och täckte ansiktet. Och det såg ut som han grät, och man fick bryta det här förhöret med honom och ta en paus. Och det är väl det mest känslomässiga som har utspelats i rättssalen. Och sen har det varit självklart otroligt tufft för de anhöriga att sitta och lyssna på den här mannen som bevisligen har slagit ihjäl deras älskade familjemedlem, och behöva lyssna på hans beskyllningar och hur han blir irriterad fortfarande när han berättar om de här sakerna som han beskyllde Lotta för. Och berätta saker som de anhöriga inte alls håller med om, och sitta och lyssna på mannen som gjorde det här mot Lotta och lyssna på hans berättelse, såklart tufft. Och sen också vittna då för systern Camilla som vi har pratat med också. Hon beskrev det här som en väldigt tuff upplevelse, och sen att hon kände sig ifrågasatt av hans advokat också. Och det är en vanlig upplevelse för brottsoffer i sådana här situationer, att de känner sig ifrågasatta. Sen är det såklart att det är advokatens jobb att ställa frågor som ibland kan vara jobbiga, integritetskränkande och kännas som rena förolämpningar. Men det är klart att det tar otroligt mycket på de anhöriga att få sitta i rättssalen och uppleva allt där. Än så länge så har det mer handlat om det som föregick själva mordet. Kan du lite kort bara sammanfatta vad det är vi har fått höra, just som inte har med mordet att göra, om deras relation framförallt då? Det är en relation som, vad ska man säga, som har präglats redan från början av att det har varit destruktivt. Det har varit beskyllningar. Det har varit otroligt svartsjuka som har gränsat till liksom sjukdom nästan, och det har varit de här upprepade fallen av misshandel. Det känns som man tittar på sms och telefontrafik som att Lotta har dragits med i det här, ska man säga, i den här världen, och börjat dela världsbild lite med Martin Jonsson efter ett tag. Och att de då båda har dragits ner i det här svarta hålet, och Lotta Rudholm har ju fått betala priset och leva under en otrolig press i det här förhållandet, och stress och skräck. Och jag tror att för de som lyssnade så är det ganska logiskt varför hon vill dra tillbaka polisanmälan som hon gjorde innan hon blev ihjälslagen. Och som vittnena har sagt, nära anhöriga till henne och sådär, det handlar ju om rädsla. Hon har sagt det rakt ut till polisen, att hon var rädd för att han skulle hämnas på henne, och att han har hotat att skicka sina kompisar på henne om hon skulle gå till polisen. Så
ett mörkt förhållande som slutade på ett fruktansvärt vis för Lotta Rudholm.